välkomna till Lunds universitets digitala bokmässa och varmt välkommen till dig, Patrik Andersson. Tack. Du är direktör med USSS vid Lunds universitet och föreståndare för Odeum. Ja. Tänk att vi börjar där för tittaren eller lyssnaren som inte är så bekant med universitetet. Vad är Odeum? Odeum är ett musikcentrum som har många år på nacken. Det grundades Akademiska Kapellet, som är då symfoniorkestern som universitetet har, grundades 1745. Så för 15 år sedan ungefär, eller kanske ytterligare några år tidigare än det, så kom ett nytt direktiv för rektor att de här uppdragen för Akademiska Kapellet skulle utökas. Så idag har vi flera olika ensembler, många evenemang, föreläsningar, konserter, kammarmusikkonserter och har cirka 200 studenter hos oss i vår verksamhet. Men grunden är ju från 1700-talet och då titeln direktör musicus är ju också därifrån då, så jag är den 14:e. Som det heter då, från den tiden. Tjusigt. Mm. Och du är också universitetslektor i orkesterdirigering. Ja, mm. Så kan man säga att du både är teoretiker och praktiker när det kommer till musik? Så kan man säga, ja. Alltså det jag jobbar med inom universitetet, det är dels lärarrollen då, som lektor då, och sen så har jag då en chefsuppdraget på det, men sen så är jag då dirigent för Akademiska Kapellet också och har jobbat som dirigent i olika sammanhang, framförallt innan jag började på LU då som gästdirigent och sådär. Så det är lite olika ingångar. Så vilken av dessa roller kommer mest till tals i din aktuella bok? En bra fråga egentligen. Ingen av dem egentligen då. Jag har ju inte en klassisk forskarprofil så, eftersom undervisar i dirigering. Det finns, jag har skrivit en del böcker om orkesterdirigering tidigare, men det har ju varit liksom praktiska böcker för hur man går tillväga då. Det är ju lite en annan ingång. Så möjligen kan man säga att dirigenten då har ett liksom tonsättaren reflekterar över vad musik är för någonting, vad musikens värde och så på olika sätt, och att det har varit väldigt viktigt för mig i mitt yrkesutövande som dirigent, och att det är då, kan man säga, en spin-off på att gräva lite i varför, eftersom dirigenten propagerar så starkt liksom för att ni ska spela på det här sättet. Så värdefrågan kan man väl säga är upprinnelsen till. Men i grund och botten ärligen så är det för att jag är väldigt intresserad av de här frågorna. Jag älskar filosofi i största allmänhet och musik i mitt ämne och så. För du är här med anledning av din nyutgivna bok, Musik i mening och värde. Så att jag, och det här är ju en filosofisk bok, så jag börjar med att kasta ut en filosofisk fråga som du också verkligen gått i djupet med i boken. Och det är, vad är musik? Mm. Vad är musik? Ja. Alltså man kan ju, antingen är det... Jag har ju en del av det i den första delen då, i inledningskapitlet då, för att beskriva, för att rama in det som egentligen sen blir huvudfrågorna kring mening och värde. Alltså man kan ju definiera musik på flera olika sätt. Dels kan det handla om upplevelseaspekten, att det som vi ska definiera och kategorisera som musik ska ha viss typ av upplevelse då. Eller är det så att vi definierar lite så att avsändaren är den som bestämmer vad som är musik? Det vill säga, om du är en tonsättare som är då... Här kommer då problemet att alla kan inte vara tonsättare hur som helst. Så du måste bli så att säga accepterad att vara en tonsättare. Och det kan du bli på olika sätt. Och dels genom att skriva musiken, men att du spelar i olika sammanhang och så. Så säger du att din nya verk, det kallar jag musik då. Och då är det ju ett sätt att definiera det. Det är du som så att säga namnger då, eller sätter ner foten att detta är ett musik. Va? Även om inte jag upplever det som musik. Och så kan det vara det omvända förhållandet. Att en del kan uppfatta eller uppleva... fågelsång som musik då, va? Men det finns ju ingen alltså fåglarna har ju ingen intention att det ska vara musik eller så, men jag kan uppleva, jag får en upplevelse som är snarlik andra musikupplevelser, ja, då blir det ju jag som tar till mig det här ljudet då, som definierar vad som är musik. Och sen finns ju naturligtvis många olika varianter här emellan då. Jag har det som en del i början av boken. Det har inte varit så stort intresse för mig att fördjupa mig fullt ut i det, utan det är snarast meningsaspekterna och värdefrågorna då. Men det är klart att man måste adressera det någonstans. Jag gör det lite i början av boken. Så antingen upplevelseperspektivet eller avsändarperspektivet. Det ska sägas också att du framförallt fokuserar på vad som kan kallas för klassisk musik. Precis. I boken. Och om vi ska gå, ta fasta på det här med mening och värde. Meningen med musik är ju en röd tråd genom boken. Mm. Ja. Ja, vill du berätta mer?
Nej, så när man säger vad är meningen med musiken, så menar jag ju då inte vad är syftet med musiken, vad har musiken för betydelse i den mänskliga kulturen eller för den enskilda människan, utan om det är så att musik kan ha några meningsaspekter då, det vill säga att när man lyssnar på en musikslinga, om den ljudslingan kan referera till någonting som ligger utanför musiken då, på samma sätt som språket, en stol eller ett bord eller så, talspråkliga ordet då, bord till exempel eller så, refererar till ett bord, så kan det vara ett fyrkantigt bord, jag kan specificera det mer och mer. Är det möjligt i musik då? Kan man ha den här yttre referensen? Och är det så vi lyssnar? Och är det som är, om det skulle vara möjligt att det skulle finnas en typ av refererande mening i musik, är det som gör musik värdefullt? Och jag menar att det är inte, men det är inte så vi värderar musik, men vi pratar ändå om, eller många som går och lyssnar på konserter och pratar om musikens innehåll, musikens mening. Och då har jag varit liksom mer nyfiken på att gräva lite. Vad menar man? Vad är det man syftar på då när man pratar om musiken har? Inte mening för mig, utan musiken i sig har mening. Och en av teserna i boken är ju att man då ofta refererar till sina känsloupplevelser. Att det blir det som är musikens mening för dem. Och då är det ju en annan problematik naturligtvis. Men jag antar att vi kommer in på det lite längre. Ja, nu, för du skriver ju också någonstans att det kan nästan vara provokativt att säga att musik inte har mening. Ja, det tror jag. Alltså att utan det bara liksom abstrakta toner. Nu pratar jag framförallt om instrumentalmusik. För att så fort det kommer en text till, ja då refererar ju texten väldigt bestämd. Liksom. Om någon sjunger ordet stol i en musikalisk fas, ja då är det ju en stol, en fyrkantig stol man sjunger om, eller en röd stol och så. Då är det ju inte musiken i sig som refererar, utan då är det ju just språket eller ordet som finns i musiken som refererar. Men att musik bara som en abstrakt företeelse, instrumentalmusik, abstrakt musik kan man säga, att den skulle vara meningslös då, va? Det är nog många som tycker är provocerande. Att om man säger det, slutsats i boken är ju att jag menar ju att den abstrakta instrumentalmusiken finns ett egenvärde, att den inte refererar någonting, den är sin egen värld som är en del av titeln då, va? Att vara i den abstrakta världen har ett särskilt värde och nöje för lyssnaren då, att man behöver inte de här refererande funktionerna. Men krävs det en så att säga kulturell kontext eller situation för att kunna uppskatta musik eller att den ska få ett visst värde? Jag är så djupt i musikbranschen och hållit på med det i så många år, så är det klart att när jag hör musik kan jag inte undgå att associera, va? Att det låter som, eller tonsättaren, jag kanske kan till och med veta att Sibelius, han avsåg att detta skulle, men gemene man kanske inte har de kunskaperna då, va? Men då vill jag mena att det blir inte starkare upplevelse särskilt, bara för att jag har den här så att säga, förförståelsen då, att Sibelius skulle associera det på olika sätt. Det är inte så jag riktigt lyssnar på musiken. Det är mer som en skojig grej, va? Att jag vet att det här temat refererar till vad det nu kan vara för någonting utanför musiken. Men det är inte det som bringar värde i musiken på något sätt. Musik är ju väldigt trubbigt som meningsinstrument för att referera bortom sig själv. Jämfört med språket till exempel, eller bilder som mycket tydligare kan göra det. Jag tar ju upp något som jag kallar meningsimport, det vill säga då att lyssnaren gärna tillför sin egen mening till musiken då. Och imaginärt då att man lägger in saker som inte finns i musiken då, och målar upp kanske en berättelse eller en story eller vad det nu kan vara för någonting, eller ett sammanhang som musiken har varit associerad med, och på det sättet tillför musiken mening som inte finns där från början. Men å andra sidan så gör vi med många andra saker också då. Det jag landar är ju liksom att musik är dålig på att visa på konkret mening. Och det gör ingenting, för det är inte därför vi uppskattar det. Om vi talar om instrumentalmusiken, det är inte det som är det viktiga. Utan det är mer som en exotism, att den också i viss utsträckning kan göra det. Ja, för du nu hoppar jag mellan ganska många olika saker här, då, men ungefär så. Ja, men det är spännande. För du jämför ju också musik med andra konstformer som kan vara mycket mer konkreta. Figurativ oljemålning förstår vi vad den föreställer. Medan musiken är mer abstrakt. Men du skriver också att musik kanske är den mest intressanta konstformen. Nu är du kanske partisk, men ja, alltså den mest intressanta konstformen är filosofiskt. Därför den har så stark inverkan på oss, inte minst fysiologiskt. Då, när man lyssnar på musik så är det ofta fysiologer som kroppen kör igång. Blodet, man blir lite svettigare, man blir lite, pulsen slår lite snabbare och så vidare. Då. Så det engagerar ju känslor, så de biologiska känslor,
parametrarna då i hög om. Det gör det kanske inte på samma sätt så omedelbart. Och då är det ju liksom en filosofisk, det är intressant varför inte varför det gör det, utan fysiologisk aspekt, utan vad är det som gör att vi så snabbt då kan tillföra musik mening och säga att den här musiken handlar om detta och så, när det varken är så att tonsättaren har påstått att det gör det eller att det finns något i musiken som i sig kan vara objektivt refererande till något som ligger bortom då. Men vi är så snabba att göra det, och då är det är liksom, det är intressant att klura och undersöka det, och det är en del av boken då, att varför gör vi det och har vi, på vilket sätt är det befogat att vi kan ha de här associativa meningsimporten som jag pratar om då. Ja. Och vad landar du i då? Du menar om I det här klurandet på vad är det som gör att vi kan, att musik väcker så mycket känslor och bjuder in till associationer. Är det själva trubbigheten? Jag tror det handlar i hög grad om att musik också väcker känslor. Alltså, vad är orsaken till att musik väcker känslor? Jag skiljer ju på affekter och känslor här. Det är sånt där, känslor är det mer att säga den fysiologiska delen då, med den affekter kräver lite andra parametrar också, som inkluderar då att jag har en affektiv upplevelse i förhållande till ett objekt. Alltså jag är arg på någon eller ledsen för något och så vidare då. Men musik gör ju inte, det finns ju inget objekt i musiken på det sättet då, va? Men att musiken sätter igång de här fysiologiska responserna då, och då söker jag, va, efter varför blir jag nu vad nu är. Ja, det måste ju vara något. Ja, men det måste vara inte musiken, någon mening som fanns i musiken, det var det som satte igång det hos mig då. Men så gör vi väl alltid när vi känner ett känslorus, alltså söker vi efter ett objekt som måste vara föremål eller objekt för den känsla jag har då. Och då letar man efter det i musiken, tror jag, men om man inte hittar det så projicerar man det. Det är den här meningsimporten som jag pratar om då. Mm. Någonting annat som är väldigt fint i boken, det är alla olika metaforer som du använder. Och som du också ger exempel på att har använts om musik. Mm. Vi har lånat mycket från kanske den fysiska terminologin. Krafter och rörelser och så. Ja. Ja, det är spännande. Det sätt vi försöker beskriva musik och hur den påverkar oss. Man behöver skilja på själva musikupplevelsen som sådan och beskrivning av musiken. Och då, olika personer som skulle beskriva samma konsertupplevelse eller musikupplevelse kan då använda olika typer av metaforer då. Vad som fungerar väldigt väl musiker emellan, men också till publik, och inte minst från dirigent till musiker, är när man pratar om sådana här saker som att det finns en gravitation, den här tonen eller den här frasen graviterar framåt, eller det finns en riktning, eller det finns en rörelse, en tröghet och så vidare. Det är fysikaliska begrepp som man kan använda i många andra sammanhang. Och det fungerar väldigt väl på musik, därför musik också i hög grad har hela tiden den här processkaraktären då, va? Den är ständigt, den kommer från något, den börjar här, va? Så har den en process fram till nästa och så fortsätter den nästa. Och att kunna höra musik på det sättet och beskriva den på det sättet, det är ju, menar jag, att komma lite närmare på själva kärnan i vad musik är för någonting. Men man kan också säga att musiken känns älskvärd, eller musiken låter som den är uppretad eller vad det kan vara för någonting. Medan då en tonsättare, en dirigent eller en recensent kan använda andra metaforer då. Men vi kommer inte undan metaforen, det är det som är det viktiga, en del av boken då. Vi kommer inte undan den beskrivningen. Vissa filosofer går ju så långt och menar att man kan inte höra musiken på rätt sätt om inte man kan höra på det här metaforiska sättet. Alltså, vi hör att musiken rör sig, men det är ju ingen rörelse. Det finns ju ingen fysisk förflyttning. Så att säga. Men vi hör ändå att melodislingan börjar och slutar och så. Och att, frågan är, man får ju skilja på att att höra metaforiskt och att beskriva metaforiskt, det är två olika saker då. Men vissa filosofer vill liksom gå så långt att vi liksom lyssnar på ett metaforiskt sätt. Vilket är lite mystiskt då, och det kritiserar jag ju lite i boken då. Men, ja. Mm. Avslutningsvis då ändå, vilken är din vackraste metafor? Du får välja om det är en metafor man hör eller använder för att beskriva. Den vackraste metaforen en del av titeln är ju att musiken är som sin egen värld då, va? Jag tycker när man är en egen värld av eget slag då, en inneslutande värld. Att tänka om ett musikverk som sin egen värld, att stiga in i den världen, det tycker jag är väldigt tilltalande, måste jag säga. Jag skriver lite att när man är inne i den världen så är man ju skild från yttervärlden då, eftersom musiken inte, i hög grad instrumentalmusiken inte har den här meningen, utan man kan bara vara i den världen då, att stiga in i den världen. Så det tycker jag är,
Jag använder det själv ofta och när jag hör andra referera till musik på det sättet så är det väldigt tilltalande för mig. Mm. Det tycker jag blir ett fint slutord, att musiken är en egen värld. Stort tack för att du kom hit, Patrik Andersson. Stort tack för att du har tittat eller lyssnat på det här inslaget i samband med Lunds universitets digitala bokmässa. Varmt tack! Tack!